mycket och sånt där. Vi får bli lite mycket. Aj, mina lackar. Håll käften. Nej. Yes, är du så mitt i bilden, jävla puck. Emilia, är du sur nu? Nej, hon är arg. Vad ska Vill du känna en hundring? Vad är det förbaskad? Jag är saj. Vill du känna en hundring? Jag vet, hon är arg. Förbaskad. Emilia, vill du känna en hundring? Ja, vi kör. Vi tar ett bud. 100, 200. Det är ungar! Ni borde sitta på en jävla. Jaha, vill ha 500? Nej, men det blir så förbaskad. Okej.